Oh, bra låt, bra låt. Okej, okay. Ska vi säga hej till vloggen? Hej allihopa! Vad ska vi göra nu? Vi ska åka till Knäbäckshusen. Ja, det ska vi göra. Då ska vi fika och äta lite sånt där och picknick där. Ja, lite som mys. Ja. Mysar du och jag. Och vad har vi gjort innan idag? Vi har käkat pannkakor och perlatte. Precis. Ulla. Och nu? Oh, ska vi göra vad han sa? Jättebra. 10 av 10. 100 tusen av tusen. We won't rest in 2020. Our hands on deck, calling out the lost boys and girls and getting tired of the disrespect. We won't stop till we rule the world. Thank you.
Yes.